Katten Jeppe var Bruno Liljefors bästa vän. De var närmast oskiljaktiga och upplevde många äventyr tillsammans ute i naturen. Målningen Katten Jeppe i vårsol är utförd våren 1886 när Liljefors verkligen briljerar. Ingen annan svensk konstnär har, vare sig förr eller senare, kommit i närheten av att kunna måla djur så som han. Solen sveper sina strålar över marken en varm vårdag. Livsnjutaren Jeppe har lagt sig till rätta bekvämt och avslappnad likt soldyrkaren själv. Aktionens målning är en av Liljefors främsta skildringar av vännen Jeppe. Det blir inte bättre än så här.